ajan aina öisin kiitolinjallain, kun tämän homman... Okej. No ja, hej på er alla. Idag är det tid att publicera mina memoarer från 70-talet. Och idag har jag med mig Helge Ahola, mitt barnbarn, Viktors son. Hej Helge. Hej. Trevligt att du ville komma med på det här tillfället. Jag är glad att du är med. Och det där... Min far heter Helge, han finns här på det här porträttet. Och jag är din farfar och det här är din farfars far. Och det är han som har börjat med det här företaget Ahola. Mm. Ja, så jättetrevligt att du är med också. Du har heter Helge Ahola. Du har varit i skola idag, vad har du haft för timmar idag? Okej. Vad tycker du bäst om i skolan? Matte. Matte är väl jättebra att ha när man ska börja med transportföretag. Har du funderat på något? Är du intresserad att jobba sen på Ahola? Okej, just det. Vad skulle du önska att jobba med när du kommer hit? Köra lastbil. Okej. På den lastbil, sån där vanlig lastbil eller sån där som kör jättestora grejer, som specialtransporter? Special, okej, så det är jättestora grejer. Något trevligt. Ja, det här, jag tänkte om vi skulle ta en liten körtur med lastbil där, vad tycker du om det? Bra. Bra. Ska vi få köra en stund? Ja. Fint. Ja, då gör vi det. Jos linja myöhästyy, se ajurin on syynnyt ajan vain. Työlinjallain, ajan vain. Työlinjallain. Et usko tarinaa, mut usein lohdun soi. Kun usva kuvasi sun tuulilasiin toi. Ja mikään lämmittää. Jo, det var då på 70-talet då allvaret började för mig och jag började köra lastbil. Och bilarna såg inte alls ut så här på den tiden. Det var helt annorlunda. Och bland annat en sån här modern grej. Ett alkolås. Nu måste vi testa om jag kan köra den här bilen. Ser du, här lyckades. Ja, nu åker vi iväg. Helge, då ska vi fara någon gång och köra tillsammans. Helge, du har chaufförskläder på så du kunde fast köra själva. Ja. Okej. Ja. Har du varit någon gång med det här Mersoput att köra? Ja. Okej. Vart har ni varit då? Med pappa? Jag minns inte. Spegel. On mulla raskas työ ja pitkä När jag körde så var det bara såna vanliga speglar på utsidan av bilen. Nu har det såna digitala speglar som är kameran, så det är jättebra som det där. Vad sa du Helge? Och det är samma bild på båda sidor. Ja, det är samma bild på båda sidorna. Myös yöllä kello käy ja määränpää ei näy, kun ajan vain työlinjallain. On mutka pimeässä aina arvoitus. Ja linjan pelastaa vain vaaran aavistus.
Ja öinen kiitotie niin usein liukas lie, kun ajan vain. Där, nu har vi varit på en liten tur, Helge. En annan gång ska vi få ha en längre tur. Mä silmin väsyneinään kylät nukkuvat. Ja valokiila leikkaa öiset maisemat. Vaan kunhan kesä saa, on yökin valoisa ja